What is up, YouTube? Welcome to what? To Marcus Rex. Det mimrer i bakgrunnen. Så nå så kjenner du igjen låten. Det er fra et spil. Det er en liten remix, men jeg kan hitte en annen dag. Her var den. The Frank Tenpenny's theme. Reva syns... Ja, jeg vet ikke varför, men ibland när jag liksom satt mig i sitten i sängen, då är... kan ingen halvvägs i det. Styrning. Jag kan direkt säga så här att den låten där får mig tillbaka till mina gamla jävla barndomsminnen när man satt och inte ens var tillräckligt gammal nog för att faktiskt spela GTA San Andreas. Ni som kanske vet om spelet men inte vet vilken fin låt jag spelar nu, så var det för Officer Tenpenny, a.k.a. Frank Tenpenny, polisen som är voiced av Samuel L. Jackson. För ni som inte visste om, och kanske Snusse inte ens visste själv om det. Men Snusse, då kan jag säga så här, lite komiskt att du hör, om du hade, vi säger att du tittar på någon YouTube-klipp på Frank Tenpenny från GTA San Andreas. Det är ju polisen, den elaka polisen. Och han börjar prata, då känner du garanterat igen hans röst nu, så för jag tror du vet hur Samuel Jackson låter. Det är samma gubbe i Frozen i Superhjältarna. Det är Tenpenny som pratar. Lite komiskt. Jag hade ju egentligen tänkt att spela om jag orkar inte. Orkar inte så att jag hela chokladen. Morsan sa att jag fick köpa en till. Till oss båda. Så jag fick faktiskt två chokladkakor. Igår. Som sagt, Snusse, Frank Tenpenny var och alltid kommer förbli min favoritkaraktär i GTA-franchisen. Om inte du visste det, Snusse, men det tror jag inte sagt ens. Men han var alltid, det var fram och tillbaka med Big Smoke och Tenpenny. Ja, det typ, jag gillar ju CJ, men jobbig, pratar för mycket. Let's put a fire up in the sky for Tenpenny. Ja, han dog ju i spelet då. Ni som är, spoiler, ni som inte har klarat det. Fast ni bör ju ha klarat det om ni har spelat det. Man spelar inte bara för att det är kul, bara en del av det. Och sen skiter man i resten i flera år. När man spelar det, typ börjar spela det, då spelar man ju fan ut spelet då. Kanske inte på en gång, men du spelar ju spelet. Och San Andreas är ju mitt favoritspel av hela GTA. Jag gillar femman också väldigt mycket, och fyran väldigt mycket. Liberty City är väldigt bra, men det har jag liksom fastnat för, men jag tycker den är bra. Jag har inte sagt att det gör att jag inte gillar spelet. Det är bara det att jag visar snart halvräva för er nog. Jag hade inte snusigt tyckt om att
snuse i seg havet. Hvorfor snuse? Så må du rappe deg til datan. Fikk sånn her tanke. Tenk om jeg skulle gjøre en kanal basert på tempen min. Jeg har faktisk dock gjort en Lestrange-kanal. Men jeg tror ikke jeg kommer å være aktiv der alls. Jeg hadde knapt ikke gjort noe. Jeg tror ikke jeg har gjort noe. Er det talt? Jeg tror ikke det. Jeg minns jeg nok ikke. Jeg gjorde det for noen måneder sånn. Ja. Fuck, jeg måtte på to år sånn, ja. Er det verdt å gjøre det, jeg tror? Jeg tror vi gjør det. Jeg tror vi får følge med meg. Inn på dass. Han suger over. Jeg bare skal. Jeg snuser for gjerne å komme. Jeg tror hun setter på lampen i halen for å ha så mye greier det. Jeg bytte faktisk ringsignal også til Ten Bennys crash theme. Så det er den jeg lysnade på i hulrummet nå. Den er jævlig bra. Jeg tror jeg skal borste tennene en gang til. Åh, den luddig rundt. Jeg trodde at den luddig rundt. Nei, Tenpenny er en veldig bra karakter, tykker jeg. Kan du tenke meg bedre enn Didact i Halo 4? Han er beste villain i alle spill. Tykk og. Men det er noen YouTuber som påpeker at han feiket sin død. Men, hva kan han ha gjort? Ramler han til slett nå. Men bra. Skal bare forsøke å hitte. Det jeg bruker gjøre med dataen når jeg ikke stenger av den, så bruker jeg bare sette på noen video. Innan den hinner å lyse opp, så er det svart på VL-scena. Så trykker jeg bare på, så blir det svart. Så du? Dubbelklikker, så blir det fullskjerm i hvert fall. Hei, snuse. Det snur i hvert fall ikke noe. Godt. Ta med strøm. Jeg får forsøke å bli bedre på det her. Med strevning, så mamma kan bli nøyd med. Så ikke det blir så her som det ble i forrige år. At hun tafsa det. Men det var ikke så stort drama. Det var faktisk bare at jeg ble litt irriterende. Men det får man faktisk lov til å bli. Når man er sur på meg, så er jo jeg sur tilbaks. For det er litt otrevelig, ikke i hvert fall, at
Hva er det fortsatt, så? Her lå det bare med en snusomme. Her om. Kan jeg se ut? Som sagt. Fortfarande massa snø. Det er just der som jeg peker på nu. Der kan grannen se meg, og det irriterer meg. På den siden der det lyser belysning, der bor min moster. Men hon är väl hon bør få hemma. I alla fall skitsamma. Han lägger ner. Som ni kan se någon. Det är på grejhörlurar. Det filmar jag faktiskt från telefon. Älskar den låten alltså. Jag älskar min snusse mer om. Tåsen. Rackar jävel. Min plastbok ska jag ha i sängen. Brukar alltid ställa bredvid här. Den brukar alltid stå. Här. Brukar jag ha den. Ja, jag har min snus på telefon också. Och så har vi låtarna. Frank Tenpenny's Crash. Den heter ju Crash. En. Undus. Ja, jag får säga godnatt som sagt. Ska jag lägga mig nu? Ja. Jag ska säga godnatt då. Men fan. Då får vi se när jag får min dator idag. Och jag kommer filma då. Vi får se om André vill vara med på film då. Så vi hörs. Puff. Och snusse, I love you. Vi syns, eller vi hörs. Och ser varandra. När vi vaknar förhoppningsvis. Om inte jag blir helt stressad så ska jag ordna med att jag ringer dig på morgonen, babe. Och jag gör den här videon för dig nu mest för att du skulle få reda på lite mer om min åsikt om San Andreas GTA då. Och att du skulle få någon video i natt då. Love you. Pussy puss nussy snus. Ses i drömmarna, babe. Vad säger snus nussy snus nussy snus i tidningen? To all of you out there. Happy New Year again. Och välkommen tillbaks till 2... Välkommen tillbaks.